eftervården Lill B. Ja, hejsan. Hans Uckepung heter jag, ringer från Ödsmåns Mosse. Ja, hej. Hej, vi är väl grannar på sätt och vis för att vi bor en bit ifrån er. Ni har väl bott där ett år, va? Ja, det stämmer. Det är ett och ett halvt. Blir det nästan nu till och med. Ja. Det var så, men jag tänkte bara ringa till dig och prata Björk, va? Ja, för att jag var ute på en promenad nu för några timmar sedan och gick förbi ert hus och ni har ju alltså avverkat en björk där, va? Ja, det stämmer det. Får jag bara fråga lite grann, Lilvi, varför tog ni ner den björken? Det har två anledningar kan jag säga. För det första är jag är väldigt allergisk. Ja, det, sånt är jobbigt ju. Ja. Så att jag kände liksom, jag är framförallt då mot björkpollen och våren. Ja. Så är jag har väldigt ont av det. Ja. Och sen så gjorde vi det också på grund av vattnet lite grann också faktiskt. För vi har lite dåligt med vatten. Ja. Var det någonting galet tycker du? Ja, det var ju detta, jag vet inte, har ni inspekterat brunnen nyligen? Inte inspekterat. Nu är du fullt med vatten alltså. Ja, jag kan säga, jag gick förbi för 3 timmar sedan här så rann den över brunnen. Våran brunn? Ja. Åh, herregud. Och det är ju inga små mängder som kommer ur. Alltså ni måste ligga på en sötvattens, ska man säga, ådra, va? Okej. Och i nuläget så pulserar vattnet ut. Jösses, kan du göra en sån jätteskillnad? Ja, visst. Du, det här rotsystemet, vet du, ni har ju inte sett rötterna på björken nu, va? Nej. Men du vet, det är ju rötter som, det kan vara upp till 1 kilometer långa ibland. Herregud. Vet du vad en björk dricker i snitt per dag utav den storleksordningen som ni avverkade där? Ja, ganska mycket. Upp till 7 kubik per dag. Herregud, ja. Ja, för det vi tänkte är att det kan nog förbättra vattnet lite, för det har ju varit torrt i markerna, va? Ja. Men inte att det skulle bli översvämmat. Nej, utan det står ju alltså pulserar upp där och jag fick ju ringt i alla fall brandkår, så de står ju och vad heter det nu när man får undan vatten? Länspumpar alltså. De har kört ner länsen rätt ner i brunnen då för att få pumpa upp. Ja, just det. Herregud. Så att jag säger som så att vill ni inte ha näckrosor i någon kort framtid på tomten så får ni hitta på någonting där, va? Ja. Ångrar du att du tog ner björken där? Ja, det måste jag ju säga att det var den tanken slog oss aldrig. Ja, nej. Det var ju jävligt dumt för det inte sagt. Ja, det är med tanke på vad den dricker. Alltså upp till 70 kubikmeter per dygn, va? Ja, så var ju det lite... Nej, men det är vi första gången som vi äger ett hus också. Så då är man ju lite sådär att ja, det gör vi. För du vet, för 2,5 timme sedan jag gick förbi. Alltså jag vaknade av ett dån, kan man säga. Herregud. Ja, och det är dånet, alltså det bestod av att det stod en stor kvast med vatten rätt upp i brunn. Gud, det är alldeles kallt. Alltså vi pratar om en fontän på 30 meter i höjd, va? Du vet, en sån här björk dricker upp på den 700 kubikmeter. Det är morgongänget Radio City, Ingmar, Peter och Linda. Nej, gud. Ja, det ska jag berätta för dig. Men jag vill bara säga detta, Lillevi, att en sån björk dricker uppåt en 7000 kubikmeter med vatten per dygn, va? Eller var det i timmen? Du, Jill och Gretchen. Ja, jag älskar dem. Jävlar vad de ska få. Sätt tillbaka björken för fan. Ja, tack så mycket. Ja, det är bra. Som tackar. Ha det bra.